Hej Felix. Tjena. Marklund, målvakt i Morö. Yes. Vad gillar du den här klubben? Ja, jag tycker att som det ser ut nu så har vi en fantastisk sammanhållning i laget. Bättre än på länge. Så det är jättetrevligt att spela här. Mina lagkamrater är väldigt trevliga. Kul att umgås med. Du är ung och du gör fjärde säsongen. Känner du att du utvecklas eller har du kommit till någon, ja, vad ska man säga? Jag har stagnerat. Ja, kanske. Nej, jag skulle nog inte säga att jag stagnerar riktigt än. Jag har haft väldigt tur att få vara med Stefan Ekström i 3 år nu. Han slutar väl inför den här säsongen. Men jag har känt att jag har utvecklats väldigt mycket under den tiden som jag har varit med han. Och det har varit en stor fördel. Är det någon speciell del i ditt spel som du inte är riktigt nöjd med? Speciellt, jag skulle säga att jag har ju en fysisk... Jag är ju för kort egentligen. Hur lång är du? 1,79-1,80. Där kring. Så jag är egentligen en decimeter för kort för att vara målvakt. Men så jag har ju, ja, det är väl det som är emot mig lite grann. Det gäller att jobba med spänst och försöka vara väldigt atletisk istället. Men du har speluppfattning, du är orädd och du har andra bitar som du kan kompensera det med. Ja, jag skulle säga att jag har andra styrkor som jag kompenserar upp med. Jag tycker själv att jag har bra fötter. Spelförståelse, kunna läsa spelet. Jag stressar för det mesta inte upp med. Rätt lugn. Sen, ja. En cool man. Ja. Du, vad säger du om vi tittar på serien här? 10 insläpp på 4 matcher. Har du gjort några misstag? Eller? Det låter lite mycket. Alltså, det är väl 2,5. Det känns ganska mycket också, måste jag säga. Mål har som gått till på samma sätt skulle jag vilja säga. Vi har varit lite slarviga i uppspelsfasen. Tappa boll och så har de kontra in mål på oss. Så många av de vi har släppt in, målen vi har släppt in, har gått till på det viset. Så det är absolut något vi måste försöka ändra på. Sen ser jag väl min egen del i något av målen också. Det tar ett litet tag att komma in i en säsong. Ödjuk man. Du, FF leder serien nu och ni ligger lite grann under mitten, va? Och det var ju snack om att Morö möjligen skulle kunna röra FF i år. Hur ser du på det? FF har ju varit väldigt bra. Leo har ju kommit igång ordentligt. Han gör väldigt mycket mål. Så brukar han göra mål på dig eller? Han har gjort mål på mig, det har han. Förra året när vi förlorade hemma med 1-0, då gjorde han ju det enda målet. Nej, men Leo är väldigt duktig och vi har väl vi har släppt in lite för mycket mål. Jag tycker att vi har varit hyfsade framåt. Vi har inte alls varit dåliga i några matcher, utan det är vissa sekvenser i matcher, speciellt i uppspelsfasen. Och nu till helgen möter ni Hudiksvall. Och de har gått lite här. De har gått sista där, alltså, ja. Har vunnit vissa. Vad säger du om den matchen? Jag tror att det kan bli en svår match. De gav FF en riktig match i och för sig, så var Hudiksvall hemma då. Men jag tror att serien är rätt jämn i år. Det är många väldigt bra lag. Och Hudiksvall tror jag är ett av. Så jag tror att det kommer bli en svår match. För vi ska göra vårt yttersta och vi ska kämpa på för att kunna ta en seger. Om du skulle siffertippa den matchen, vad säger du då? Ja, jag säger att med fördel av hemmaplan så tror jag vi vinner med 2-1. Budom och seger. Tack så mycket och lycka till.